I have a good card. I beat you, so you have to get more than 60 points. Equal, you both win. Bra, Falken. Någon tre, Magnus Falk. Jättefint ställe att hoppa på. Det är så vackert här. Och det har varit ganska bra förhållanden. World Sky Durgang 4 cm, Mach 5 Durgangen 7. Jag hade... Det har varit lite upp och ner. Jag har gjort varannat bra, varannat mindre bra hopp. Det ligger väl ganska okej fortfarande, men jag måste avsluta. Falken, väg ner. Som traktoren bulkade. Stabil, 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 stabil. Mycket bra, mycket bra, mycket bra. Ja! Bra, Magnus! Bra, Holger. Bra, Holger. Hej Holger. Hej Navid. Hej. Grattis till dina 6 cm. Det gick jättebra såg jag. Ja, det, lite av hoppet. Ja, det är ganska bra för mig. Jag tycker för min kunskap det är realistiskt resultat. Jag tycker det kommer så långsamt. Det mer förbättra. Du har ju mycket stark konkurrens också från Slovenien, från Sverige, från Tyskland. Också från Polen, också från Schweiz. Ja, mycket konkurrens. Du kan hier mycket, mycket lärma. Jag hoppas mal. Ja, vi hoppas på det. Och vi hoppas att du kommer slå en decenter på den här tävlingen. Ja, ja. Ja, vi hejar på det. Ja, jag hoppas ja också att nästa år har en svensklag också hier i Locarno. Ja, det wäre so jättefint. Ja, das war. Ja.